Hej, nu ska jag göra 100 armhävningar och om jag klarar det så ska jag få en iPad. Nu ska jag köra. Är du bra? Ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Kom igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kvar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hur känns det? Det känns bra. Jag gjorde ganska djup också, så jag känner mig jätteglad. Fantastiskt. Mycket, mycket bra.